egentligen så tänkte jag det egentligen på vad jag äter. Att jag menar, går på och gör uppe på och äter i sig. Ja, vi har inte det ansvaret, vi har inte satt mig in i det här. Det är varann! Sommartider! Sommartider! Bra allihop!
väldigt olika varandra. Och när han körde upp här så hörde ni... Han har förmodligen en runt kamaxel. Har du det? Stämmer bra. Och när man varvar så då försvinner det där. Då blir det liksom normalt. Men när man på mer eller mindre tomgång då gör den sådär motorn istället för bara smyga. Det låter lite häftigare, jag vet inte om det är det. Men det är mycket show också. En Chevelle Malibu från 1971. Och här har vi då en bil som är döpt efter en kuststad utanför Los Angeles, Malibu. Där bor det också rätt många berömda filmstjärnor. Och nu står det växellåda, då står det Dart 400. Och sen står det TH 700. Ja, och då ska vi gå på 700 då. Okej, och Anders heter ju du och är från Uddevalla och du... Tonglev eller... Tonglev i efternamn. Okej. Och ja, du kan berätta. Här står det byggd. Ja, den är byggd av Autotech och de lanserade den till en kund 2019. Men sen dess så har den inte rullat så mycket. Så det är väl premiärvisning i år, om man säger så. Jag har sett min prägel och förbättrat det jag tycker man ska. Så den är väldigt skön att köra och den används. Så det känns bra. Det är kul att vara här och ni som supportar. Stort tack. Ingen var intresserad i en 58 Chevrolet. Alla ville ha en 55-57. Sen kom 58. Men den blev... Det tog lång tid innan den så att säga blev populär. Men sen helt plötsligt när man skrotat bort en förfärlig massa 58-or, då skulle ju alla ha en 58. Och vi tittade igår på en 56a Chevrolet och där kunde man skönja lite grann utav den nya tiden. För att 56an, där kunde man med lite fantasi få till som en raket utav kromlister på sidan. Här behöver man faktiskt inte ens ha fantasi. Så kolla kromlisten här framme. Om inte det här är en raket, då är jag Kalle Anka. Och här blir det två lister och så har vi... Ja, vad säger man? Det som blir efter ett flygplan, jag tappar bort ordet där. Kondensstrimma. Den ligger mellan listerna här. Sen var det en designer som sa att den här Chevrolet, den är egentligen inte riktigt klok. För man, som designer får man inte blanda vinklarna lite hur som helst som de har gjort på den här bilen. Men på just 58 så fungerar det alldeles fantastiskt. Och en annan är ju förtjust. Man kan säga att designerna, ja, jag tror att de rökte på emellanåt faktiskt när de ritade sina bilar. För här har de ju gjort ett luftintag till bakbromsarna. Men jag menar, det är ju bara ett ornament. Det är en symbol för ett luftintag, va? Men det sitter där i alla fall, de har kostat på pengar. Det är en pressning i plåten och de har kostat på den här kromade blaffan som sitter där. Och här bak, samma sak där, en pressning i taket och luftutsläpp. Jättesmart, det är bara det att det är också en symbol. Men det är snyggt. Man hade alltså tid och man fick leka. Det är ju jättehärligt. Och så kommer man hit bak. Ja, antydan till fena på Chevrolet som ligger lite ut mot kanten, men jag säger bara antydan. Och tre baklyktor. Och radioantenn här bak, i det här fallet faktiskt bara en. Man brukar ha två. Och så en lagkapsel med en spinner på.